Ne böyle ülkelendin? Ne min son? Hejsan och välkomna till en ny video med mig, Sebastian och David! Yay, vänta jag ska börja göra en grej. En ny julkalender och som ni ser så är ett annat texterpack. Det här kommer vi inte ha i videon så blir inte pissed off. Men ni får gärna skriva i kommentaren om ni gillar den här, det här texterpacket. Så. Och se om vi kommer ha det i... Ja, inte... Kolla, det går att komma upp här. Inte okej, det går att komma upp här också, men det går att komma upp här. Ja, inte i parkouren här kommer vi inte ha det här, men... Det här är på online-servern. Okej, men ja, då kanske vi ska börja. Så jag ska bara byta tillbaks till, till Faithful. Och ni har skrivit så här, vad vi använder för texterpack. Vi använder Spax eller Faithful. Om ni vet någonting så skriv det. Kan vi kolla upp det? Men japp, jag öppnar luckan här så... Puff! I don't know what it is. Så kanske måste träffa. Och det är the city. Huset. Eller husen kanske man ska säga. Jag antar att man ska hit. Jag vet inte. Ja, det tror jag också. Känns som att man ska hit va? Så jag behöver försöka hoppa hit nu. Kolla. Man kanske klarar hoppet lättare då. Nej men vadå? Hallå, man dör ju om man alla är här. Nej, menar du? Nej, nej. Man kommer inte dö. Det kommer man. What, hur funkar det här då? Vänta, jag ska testa en grej. Om man går och hoppar tillbaks. Yes. Ja, det går att ändra dem där. Vänta, kolla här Sebbe. Hallå, då kan man ju... Ja, men kolla. Kolla, då är jag uppe. Yes! Ej, det var trådar. Jag trodde jag skulle dö där. Man kanske kan... Sebbe, du kan komma hit ändå va? Eller? Ja, om du hoppar på kanten där kanske. Eller slår du huvudet då? Jag slår huvudet. Men inte ja. TP jag till dig. Gör det, det är... Morsor. Jag är väldigt ledsen för det här. Vänta. Okej, där är Quitta David. What, dör man? Nej, men det här var inte kul. David. Ja, var det? Dör man ramlar ner? Ja, jag vet. Men kom hit, tippa mig. Ja, jag ska vara... Skit i dina grejer. Nej, men... Det är bara onödigt nu, för vi kommer bara dö. Ändå, vi kommer inte dö någon gång. What? Vänta, nu kör jag. Vart ska jag köra? Dit. Okej, det här är livsfarligt. Ja, it is. This jump is hard. Japp, jag sa ju det. Nej, jag skiter med det. Jag faller inte med dem. Okej, så du ska se på direkt. Åh, nej men. Jag kanske kan hinna. Så måste jag vara väldigt snabb och tepade dig när jag dör. Ja. Det, man hinner, men nu klickar jag på fel tangent. Han du? Nej, men jag dog inte. Hur dog du inte? Du kan ju ta upp mina grejer. Ja, det gjorde jag. Alltså någon anledning, det här hoppet ska inte vara svårt, men alltså jag klarar det. Nej, det, man är så rädd för att dö. Ja, så man hoppar liksom i, antingen man hoppar inte, eller så man såhär, ja. Bara springer. Ja, exakt. Idag ligger jag på 60, jag drog på 40 typ i går. Ja, jag vet, men det är för att det är inte lika mycket så. Okej, men du kan dra hopp, för jag inte... Ja, just det. Sådär, då testar... Ska jag verkligen testa nya saker? Ja, och spelar för roll, vi kommer igenom för nya grejer någon gång. Jag var så jävla nära! Ja. Jag fick inte grejerna, de måste ligga nere i så fall. Ja. Skitsamma. Vi hämtar dem sen. Ja, för vi kommer igenom ner någon gång. Är inte det här en checkpoint? Alltså, det måste finnas någon checkpoint någonstans, annars. Säkert att man inte ska upp här nu. Shit, kan man ens hoppa härifrån? Nej, det går inte kanske, eller? Jag vet faktiskt inte säkert. Man kan hoppa upp, men... Ja, det är inte det. Det här vart? Är ju svårt. Härifrån. Till glaset. Vart ska man här? Vart? Jaha, där jag såg inte glaset. Shit! Sudde, jag sprang in i... Sudde, jag sprang in i den här... Ja, det är vatten här! Ja, så det är lugnt.
Å andra sidan, nu hade jag kunnat hämta våra grejer med. Jag springer till snoppen istället. Vänta nu, nu. Det var ju med meningen. Ja, det var meningen. Det är sådär, that's how we roll. The mean. Ja. Yeah. Ja, yeah, jag kan börja. Do it. Hoppsan. These are the days we've been waiting. Men kan inte du då? Okej, okay, nu drar jag en jolo då. Ooh. Ska jag dra en jolo? Jag kan gärna hämta grejerna. Så ska jag testa med flow en gång? Du kommer inte... Jag kommer stendö, men du, jag... glöm inte att hålla in shift här, eller så hoppar in i glaset. Ja, jag hoppar in i glaset, det är lugnt. Vilken jolo! Jag köper, vi lägger i grejerna här. Fan. Ska vi lägga i grejerna här? Vi hämtar dem sen. Vi går tillbaka och hämtar dem. Ja. Vi drar jolo nu. Ja. Vänta, jag hoppar. Yes. Vi gör så här så att vi inte slipper tepat. Okej, ska jag hoppa? Ja, gör det. Okej, nu kan du hoppa. Vi kör varannan topp liksom. Fast sen om någon ramlar ner då... Oh my! Vänta, får jag testa hoppa? Jag vill se. Oh my fucking god. Okej, oh my god. Jag drar en jolo. Oh no. How you gonna do that? Va? Oh! Ja, snart. Fint. Strax, right. Strax. Jag ska försöka inte vara vägen, men det känns som att jag är vägen hela tiden. Min... Han är nästan, bro. Go! In i husen! Vi kunde lagt sakerna. Oh shit, jag trodde jag skulle ramla ner där. Ja, här är checkpoint. Way. Är det? Yes, kolla. Är det? Ja, men alltså man kan ju röra på när de... Ey, Sebbe, sov! Sov! Yes! Vänta! Checkpoint! Det är checkpoint! Men vänta, David! Vi hade kunnat gjort det där borta. Ska jag hämta grejerna? Okej. För nu om du dör så landar du där, så att det är lugnt. Ja, det är lugnt. Eller man kan inte komma tillbaks. Jo, kolla. Oh shit. Nej! Och det är lugnt. Åh nej, jag dog inte. Shit, bro. Okej, men hur ska vi hämta dem då? Vi måste hoppa tillbaks. Isse, vi kollar. Ja. Du är där nere. Haha. Nej, jag är här. Nu är jag död. Men vad fan? Ja, jag dog inte. Men nu kommer jag dö. Ja, försök hoppa tillbaka och hämta dem. Så, nu. Okej, jag ska försöka. Jag kommer aldrig klara. Men jag klarar nästan det här glaset. Ja, jag med. Eller jag klarar det, men jag hoppar liksom... Ja, jag klarar också det här. Och så dör man inte precis. Det är så jäkla... Exakt. These are the days. Men seriöst! Tackar! Okej, men vi kommer klippa här tills vi är tillbaka som när vi har hämtat sakerna. Så ni slipper se när vi går tillbaka. Nu är vi tillbaka och David klarar där. Klarar nästa. Jag makear det också. I'm going to try this. Vi är snart framme. Ja, helvete. Yes, jag klarar flow. Oh! Fast nice. Nu måste vi tillbaks. Nu går vi igenom. Vänta, va? Men grejen är... Okej, jag hämtar dem. Ja, gör det bra. Nu kan du bara tippa. Wow, vi har klarat det! Oh my god, vad vi är snabba alltså. Ja, men jag ska bara springa ner och göra en grej. Så ses vi imorgon. Hejdå! Jag ska bara springa ner och göra en grej.